när vi har omvänt oss, fått Guds nya tankar och börjat gå på Guds smala väg, det är då som resan på allvar tar fart. Men det är en resa, en vandring som vi inte behöver göra ensamma. Jesus lovade att vara med oss alla dagar till tidens slut. Och den resan, den vandringen med Jesus, det är en vandring i tro. Och i Bibelns kanske mest kända vers så står det just om den här tron. Där det står att så älskade Gud världen att han gav den sin enda son för att de som tror på honom inte ska gå under utan ha evigt liv. Det här ordet tro, det är skrivet och betyder egentligen inte bara att tro att Gud finns eller att tro att han finns, utan snarare handlar om trohet. Tro som fortsätter att tro. Och det är precis det som det här ordet har. En presensparticip. Och nu vart det grammatiska här. Men det betyder egentligen att fortsätta tro. Eller tro och fortsätta tro. Så tro i den här versen, det borde stå: ty så älskade Gud världen att han gav den sin enda son så att de som tror och fortsätter att tro ska inte gå förlorade utan ha evigt liv. Den här presensparticipformen gör att vi är kallade att tro, att fortsätta tro, att hålla ut, att vara trogna. Och den tro som bär genom hela livet. Även om vi skulle vandra genom dödsskuggans dal så väljer vi att tro att Gud är med oss. Och även om vi möter prövningar och svårigheter så säger vi att Gud, jag litar på dig att du kan ta mig igenom. Och den här tron som får Petrus att skriva att därför kan ni jubla även om ni just nu en kort tid skulle få utstå prövningar av olika slag. Och sen så talar om den här pågående tron och säger att den här tron, den är långt dyrbarare än det förgängliga guldet. Den tro som Gud vill se i oss, det är inte en tro som där vi tror att Gud ska göra allt det som jag vill att han ska göra. Utan snarare en tro som säger att Gud, det du vill för mig, det du vill göra för mig, det litar jag på är det bästa för mig. Och Gud längtar efter att ha en värld av människor som tror på honom. Och då menar jag inte som tror att han finns. För i så fall hade han gjort allting väldigt, väldigt annorlunda. Hans mål för mänskligheten är att få en hel värld av människor som väljer att lita på honom. Förtrösta på honom. Och oavsett vad vi möter i livet kan säga Gud, jag litar på att du är med mig. Den här tron kan vi möta på flera ställen i Bibeln. Ett sådant exempel som är väldigt häftigt, det är Josef. Och det talas om att Josef, han var 17 år när han blev såld som slav av sina bröder. Och han fördes till Egypten där han var slav, han var fånge, han var missförstådd, han var utstött och till slut fängslad. Men trots allt han gick igenom så står det gång på gång att Herren var med Josef. Och det är lätt för oss som har läst den här berättelsen. Vi vet att han blev en av de mest mäktiga i hela Egypten. Men när Josef var 29 år gammal, innan han hade blivit upphöjd över allt i Egypten, så står det ändå att Herren var med Josef. Och för en 17-åring så är 13 år en lång tid att hinna bli bitter på. Men Josef, han litade, han trodde Gud. Och han sa, oavsett vad jag går igenom så tror jag att du Gud har en plan för mitt liv. Och det är den slags tro som Gud vill se i våra liv. En tro som oavsett livets omständigheter ändå litar på honom och förtröstar på honom och tror och fortsätter att tro på honom. Att han vill vårt bästa. Ett fantastiskt exempel på det skriver Paulus i Filipperbrevet. Där han säger så här:
Jag har lärt mig att klara mig med det jag har. Jag kan leva fattigt och jag kan leva i överflöd. Jag har verkligen erfarenhet av allt. Att vara mätt, att hungra, att leva i överflöd och att lida brist. Och så skriver han så här. Allt förmår jag genom honom som ger mig kraft. Alltså att allt, Gud, jag litar på att vad jag än går igenom så klarar jag det tillsammans med dig. För du har lovat att vara med mig på livets alla dagar, på livets alla steg. Och varje dag som jag vandrar kan jag få vandra tillsammans med honom och i förtröstan på honom. Tack Gud för att vi får tro på dig. Tack för att du gav din enda son så att vi genom att tro på honom kan få evigt liv. Tack för att du vill hjälpa mig att lita på dig. Hjälp oss att förstå att du älskar oss och att vi förstår och tror att dina vägar alltid är de rätta. Amen.